Och vi möter ett lag som är lite för bra. Fick en med minan också tydligen. Jag vill se om det här funkar. Jag tror inte att det gör det, men... Enemy drone overhead. Det här får inte funka. If this works, this is stupid. Det funkade. Det funkade! Jag kan inte tro att det funkade! Vi har en prickskytt där. Ja. Mål bekämpat. Jag tycker vi rör oss ner. Rör oss här. Tango down. Bra där. Det här vapnet är sinnessjukt starkt. Vad är den sista jäveln då? Kom igen. Var är den sista jäveln? Var är du, grabben? Jag vet att jag är någorlunda exponerad här, men... Smoke out! Lite rök som täcker. Och se om vi inte kan. Fyra granater fram! Laddar om och avancerar. Nu tar vi den jäveln.